här är en ny router från Teltonika som heter RUT X09. RUT X09 är den helt inkapslad i aluminium. Och till skillnad från RUT 240 och RUT 950 så är det här då en lite mer avancerad 4G-router från Teltonika. Den har dels LTE kategori 6, vilket ger upp till 300 megabit per sekund. Dessutom så har den en 4-kärnig 717 MHz processor med gott om minne. Så den har gott stöd för att routa data även i mer krävande applikationer. Den har dubbla SIM-kortsplatser och dessutom har GPS, dock ingen wifi. Du hittar RUT X09 på vår hemsida www.indoo.com. Ha det gott!